Låter bra, Lasse, va? Hur gör vi där? Ja, det var ju roligt att så många ville flyga spaning. Men ska den gå efter vi har gått? Alltså, de ska inte vara med och flyga själva attacken då, eller? Nej, de kommer att fotografera vad som vi har lyckats åstadkomma på tanken. Ja. Jag kommer till det. Men den kommer att starta 06:42 eller något, tror jag. Ungefär. Vi kommer, tror jag. Men den kommer landa ungefär samtidigt som övriga förbanden. Mm. Då börjar jag. Vi ser om det funkar. Hör ni mig? Yes. Det här är det vanliga att tänka på. Då börjar jag målspela lite grann. Förra gången vi körde det här så körde vi BK 90. Och då har stora... Det röda fortsatt att framrycka söder, sydost och Napa. Flygbaserna Novo och Krymska är förlorade. Röda ockuperar strategiska byggnader och upprättat ledningscentraler på dessa basområden. Novo flygplats baserar mer flyget som säkrar sjö. Flyg sjöfart på de utsatta hamnområdet. Och på Krymsk så har man återupprättat och påbörjat klargöring av bombflyg TU-22. Vars uppdrag är okänt. Våra flygstyrkor har den senaste veckan flyttats tillbaka från Novo till. Och vi har tagit bort flygstyrkor från Novo och Lenchik till mer tillbakadragna baser. En liten styrka fortfarande kvar på Lenchik och rapporterar eventen på insats från flygvapnet. Och flygvapnets F-22 Victor förband order. Röd division bekämpa samtliga tankers som är på väg in. De har ankrat utanför hamnen Novo på väg in. Blå division bekämpa bombflyg, bastropp och högmaster på Krymsk flygplats. Gul division bekämpa Mi-8 helikopterar och bastropp högmaster på Novo flygplats. Och S-37 underrättelseplutonen sköter resultatspaning och har även varit behjälpliga med ytterligare måldata som vi kommer till. Det är idag planerat för ARAC och flygplanen är lastad med 80% bränsle med extra tank. Det ger indikerat 105%. Och här har ni också navigeringspunkterna. Om någon behöver fixa eller någonting med sitt navsystem så kan det vara bra att göra det. Om man stämmer av när man flyger över dem. Och viktigt idag också att ni behöver bara mata in måltiden på eran M-punkt. Och M-punkten för röd division är M4 och för övriga divisioner så är det M5. Och vi startar på tre olika baser. Det är Sochi, Gudauto och Sukumi. Samtliga landar Maikop och reserv Krasnodar Pashovski. Divisionerna har samma navigering. Lasse, vill du prata om den här eller ska jag ta den? Ja, jag har varit ute och tittat på de här fartygen och om man ser på det här södra fartygsmålet så ligger de ganska tätt mot varandra. Det är en som till och med ligger lite på tvärsan då. Och sen mellersta och norra, där ligger de orienterade i stort sett i nord-syd-riktning och de kan ju röra sig lite beroende på vinden, va? Men de ligger alltså i den positionen när ni ska anfalla, kan man tänka sig. Det är lite bökigt kanske just på mål, det södra målet att kunna anfalla, men det får ni själva lägga upp. Mm. Ja, då går vi vidare. Så. Och blå division då, ni gör ju en annorlunda navigering. Och det är också bra att känna till här nu att när ni navigerar upp så flyg inte så mycket över, över havet utan håll er på landsidan om kustlinjen och bara korsa om det är så att ni behöver flyga över havet. Förutom då när det taktiska börjar. Här blå har ju MFM då som mål. Och ni startar på Sochi. Måltiderna är olika för grupperna.
om man nog läst in er på. B6an också. Er utflygningspunkt är också bra att hålla reda på. Vilken kurs ni ska ha ifrån målet idag. Och den kan jag också skvallra om vilken anfallstaktik det kanske kan, om man nu väljer dykanfall som det är planerat för. Att det kanske blir en vänsterut sväng upptag och sen inrollning höger ner och så flyger man höger ut mot B6. Och här har ni ytterligare måldata. Ja, det övre är alltså ett anfallsfoto kan man säga. Den riktningen ni har in mot målet. Va? Då ser man då de här två plattorna, det är de gamla vanliga plattorna som vi kan stå på. Och sen två master, den vänstra masten, den är ny för att enligt gamla bilder ska den ligga lite mer centralt. Men den ligger så en bit ut till vänster. Och när man ser ner på bilden ner till vänster då, så ser man att det är flygplan både på taxibanan och uppställningsplatsen plus den här masten. Och på andra sidan, höger sidan, ser man att det också är flygplan på taxibanan och uppställningsplatsen. Och sen ligger då masten en bit ifrån där. Svartvita foton. Ja, vi har inga färgbilder på spaningen. Nej, det var fint tänkte jag säga. Hur har det lyckats? Ja, för är det när man flyger spaning så blir det svartvitt. Det är jätteenkelt. Underrättelseplutonen är fantastisk. Ja, och som sagt, det blir lite, kanske lite utspritt då om en ska anfalla masten och de andra ska anfalla liksom plattorna. Va? Och det är ju ganska koncentrerat med målet där, så ni får själva lägga upp hur ni ska göra. Jag går vidare till gul. Eller har du något mer, Lasse? Nej. Det... Den här bilden ni känner igen, den har ni också tillgänglig. Mm. Gul har ju den här navigeringen då, ni startar Sukumi, landar Majkop och även samtliga Krasnoda Persovski. Ni har också M5, två olika måltider för grupperna. Bränsle till samtliga, där kan ni ju få göra en egen bedömning om ni vill köra fullt 125%. Just nu så är de laddade som det står i förarkorten. Samtliga. Och här har vi gul då. Ja, samma här att man ser ett anfallsfoto då över bilden. Och två master också. Och masterna ligger ju en bit ifrån själva plattan, så att vi säger att ett flygplan anfaller masten så blir det lite uppdelat i gruppen. Va? Sen är det väldigt stort avstånd mellan helikoptern som står där parkerade i västra plattan. Det är svårt att klämma så många där. På östra plattan är det också väldigt utspritt, ser ni. Mm. Men radiomasterna eller masterna, de är ju väl markerade så att de har inga problem att skjuta ner eller förstöra. Man skulle egentligen komma kanske längs med istället då, med hydrags, men nu ska vi anfalla med raket och det blir så här. Ja, är det klart, Lasse? Ja, är det någonting förutom det jag har sagt ni tycker verkar vara konstigt? Nej. Slut. Mm. Då, här har vi Volger 98. Där SFN den kommer att starta upp cirka 06:47. Och de har... kommer att flyga över målet cirka 2 minuter efter sista verkansgrupp på respektive målområde. Och samband idag för samtliga, det är ju som vanligt över basen och kanalet. Och det är divisionsfärg, taktiskt nummer som gäller inom grupper, förare och divisioner. Så... spanan kommer att ligga i vänta på sista verkansgrupp över. Så har vi klart vem det blir, Lasse? Blir det du eller jag, eller blir det någon annan? Jag kan flyga. Jag tar den. Jag vet inte om jag har ordning på min bandycam.
Så nästan behöva prova först. Jag har en fråga där på röd. På första. Mm. Är det samma anfallstid där på bägge grupperna? Eller är det? Nej, ni har 2 minuter emellan. Så röd 1, ni har 06.54. Och röd 2. Ja, just det, de har 56 där. Okej. Okay. Mm. Och sen Lasse, du som har varit ute och varit långt emellan de där fartygsgrupperna. Ja, det är man kan faktiskt vi kan se. Går man mot den södra så har du även kontakt med den i mitten, alltså då har du. Ja, just, ja de ligger så där. Okej. Okay. Ja, de ganska, ligger ganska nära varandra så att jag tog ett högfort och då kunde jag faktiskt se alla 3. Okej. Okay. Ja. Men ja, det är bra. Någon annan det vi andra divisioner frågor? Såklart. Då får jag önska första gruppen gul 1 då. Lycka till. Tack för det. Tack. Ja, men bra som sagt var, mata in, starta igång i den CK, mata in en punkt på den punkten ni ska ha. Och så slår ni bara takt inåt på tiden. Inga farter. Det är redan klart i staden. Mm. Ja, då ska vi se listan då. Hur vart den? Lasse där då på Volga 98. Du har ju lite andra farter och lite andra navigering där, så jag tror att du kommer att komma tillbaka samtidigt som gänget faktiskt. Ja. Mm. Vem blir då gruppchef på första gruppen där då? Jag kan ta det. Mm. Jag vill bara flytta upp oss. Ja, bra. Spännande. Ja, då är jag tror att vi har cirka 15 minuter på oss från att vi kommer in i kärorna. Och det är egentligen inget mer att göra mer än om ni vill öka bränslet. Eller ändra något till kapslarna då. På NAP eller HR. Ja, klart. Mm. Vi gör det så att hela röd division träffas tillsammans först. Och vill ni snacka först eller? Ja, vi måste prata lite om målfördelning tror jag. Det kan vi ha. Ja, men säg till sen då när vi ska starta servern då. Mm. Då går vi ner i... En, två, tre, fyra, fem. Nu är vi allihopa. Ja, det är vi. Jag tänkte, eftersom jag trodde att det var 4 fartyg vi skulle ta, men det är tydligen... Det trodde jag också. 12 fartyg. Men alltså jag tänkte, för kan vi inte göra så att första gruppen startar och så trean ligger för sig in mot målet så att jag med min rote går mot målet längst till vänster, gruppen längst till vänster. Mats med din rote går med gruppen i mitten. Och sedan gör ni likadant med andra gruppen. För då hinner ju liksom de fartyg som vi har träffat, de är ju borta när ni kommer fram. För att annars så tror jag det blir trångt. Som Lasse sa det, att anfalla alla 4 mot samma grupp. Okej, okay. Jag tänkte annars att... Om, är det är väl som så att fördelat efter grupperna ju. Södra, mellersta och norra. Men du vill sänka alla, antar jag. Nej, det kan vi inte göra. Vi har ju 12 fartyg. Ja, det. Vi ska sänka alla måste vi skjuta 3 salver per fartyg. Vi har 7 flygplan så att säga. Mm. Så att det går ju inte. Men är det inte så att målpunkten är uppdelat mot södra, mellersta och norra? Ja. Jag har ingen aning, för det tar vi ju på radarn när vi går in. Ja.
Att Mats med din rote, du släpar lite grann och tar ditt eget race. Mm. För jag är rädd för att det blir, som Lasse sa, att det blir trångt om vi går alla fyra i första gruppen på samma grupp där. Mm. Att, eftersom vi har ju massor med mål att välja på. Och inget motstånd. Vi har ju inget motstånd, så det spelar ju ingen roll så. Om det är en öppen eld mitt på fartyget, då tror jag det betyder att det är sänkt. Även om ja. Det flyter. Ja, det gjorde det igår när jag testade. Och det försvinner från F10-kartan. Men det... Ja. Vill du bara säga det en gång till hur du tänkte det? Var det två... Jag tänkte om första... Om jag, alltså, vi går ju, vi har ju olika anfallstider med grupperna. Mm. Men alltså en rote går på målet längst till vänster. Nästa rote går nästa målgrupp så att säga. Ja. Och så gör ni likadant tillbaka. Om ni vill gå på mitten och den norra, det spelar ingen, men det kan ni konversera. Ja, för det borde ju finnas, i bästa fall finns det två mål kvar i de där grupperna som vi har anfallit. Två i varje, om vi har skjutit ner. Ja, okay. Lyckas. Men ni slänger ni allt på en gång? Eller ja, tänker ni sikta på olika? Nej. Nej. Men sänker sex av fartygen, då är det 50%. Det brukar ju räknas som en styrka helt. Alltså, vi måste ju skjuta full last. Vi kan ju inte skjuta halvlast, för då kanske vi bara skadar dem. Nej. Okay. Man skjuter ju alltid. Allt eller inget så att säga. Ja, men då låter det nu bättre att vi går på samma, alltså södra och mellersta. Fast med riktigt, som du säger. Mm. Och sen ja, nu har inte jag navigeringen om vi gör höger eller vänster ingång. Höger ingång. Ja, höger ingång blir det. Så att har vi lite tur så kommer vi inte alldeles tvärs. Vi ska helst inte komma tvärs dem. Men det får bli som det blir. Ja. Det är lätt. Man träffar med mera raketer om man kommer lite 30 graders vinkel ungefär. Ja, ja, okej. Okay. Ja, men då säger jag till att vi är färdiga då. Ja, det är det bra. Då hoppar jag upp här så. Då ska vi se lite vad för... Då kan... Victor, vad är det? Åresal. Då kan Victor hoppa ner till Åresal. Victor. Så det blir för mycket babblad. Vad tog det? Okej. Lycka till. Samma. Lycka till. Sådär. Hallå. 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 Hon har ni frågor? Ja, vi skulle ta den södra och den mellersta, va? Ja. Så de blev norra. Utslagna helt. Ja, just det. Och det blir höger ingång, så det blir vänster flank då. Ja, lång flank vänster. Precis. Och så ska vi se här. Uppsamling då vid. Så se här. Uppsamling vid. Det blir väl. 5 vart då. Ja, precis. 5 där. Mm. Får 5 samma sväng. Det är väl mörkt, va? Är det det? Då har inte kollat. 06:56. Är det väl på morgonen då? Ja. Då är gryning, antar jag. Ja, okej. Okay. Det kan vi hoppas här för. Mm. Alltså, jag gillar nattflygning, men det är... Ja. Vad sa du, Henrik? Nej, jag bara så hoppas på lite ljus. Jaha, ja. Ja, jag tänkte också lite det. Jag är lite rostig av mig. Ja, vi gör ju precis som vanligt. När vi hoppar in i vår plan så tar vi markström och så knappar vi in tiden tillsammans. Ja. Och vi hade gott om tid. Som Packersam sa. Ja, det var nu allt. Har ni förberett med kaffe? Ja. Ah, det är perfekt. Då är det bara så vi väntar på. Så
Det står 200 meter här. Hur har du tänkt det? 200 meter på... Jaha, altitud. Nej, vi följer inte den. Nej, okej. Okay. Det är någonting som kommer med när man autogenererar det här knäblocket, så att säga. Okej. Okay. Där är en del olika sådana grejer som kommer med, men vi använder det. Det är till och med en gammal version av det här. Det är alltså hämtat från Combat Flight. Så har vi gjort en mall. Jaha. Där vi trycker ut allting sånt automatiskt från uppdraget. Nej. Jag kommer inte ihåg vad det är. Jag tror vi ersätter den mot någonting. Men nej, det minns jag inte riktigt vad det var. Ja. Det där med bränslet kan vi nu kolla lite på också. Mm. 80% som blir 105%. Ja, varför ska vi inte köra på fullt? Ja, det kan vi nu faktiskt göra. Ja. Jag tittar på landa tungt än tomt. Vad sa du? Jag hellre landa tungt än tomt. Ja, precis. Och vi behöver inte vara ekonomiska i det här spelet. Nej, som tur. Ja, nej, men vi gör så. Vi trycker upp den på full 100%. Ja. Och jag förmodar att allt annat är laddat i förväg. Så ska det gå bra. Aha, det är gula ner som fortfarande snackar. Antar att det är dem vi väntar på då. Ja, just det. Flankerna kan vi ju gå igenom också. Vi sa ju innan att det är lång flank vänster när vi ska attackera. Mm. Jag har inte riktigt hundra på hur erfarna ni är. Alltså, du säkert vet jag lite. Det är vet jag inte riktigt heller. Men, Det är bra vilket som. Ja. Jag kan hålla någon valfri flank eller valfri formation så. Ja, nej, jag tänker bara så att det är inte så viktigt med flankerna, alltså när vi kommer förrän så vi kommer till kanske vid B2 eller B3 då säger jag på SRS att vi håller lång flank vänster. Ja, vi kan ju byta det fråga om du vill. Jag kan ligga som trea om du
Nej, nej, det blir jättebra så. Nej, okay. Nej, ingen som har bytt blir inte. Mike up ska vi landa på bana 4. 19.05. Det blir norrifrån då, ja. 19.05, ja. Har vi Discorden igång? Medan vi kör, eller ska vi... Vad känner ni? Ja, mig spelar ingen roll. Jag kan både köra utan. Ja, det är samma här. Nu är han igång, servern. Ja, då hoppar vi in. Jag håller diskar öppen här. Ja, då kör vi. För jag har nu inte flugit med er alla innan. Jag minns inte riktigt om jag har flugit med dig innan, D-Frag. Ah, jo, men någon gång tidigt på någon GFU eller något sånt i alla fall, tror jag. Ja, okej. Okay. Ja, nej, men jag kommer inte snacka så mycket, utan jag tar det mesta på SRS. Men jag håller här kanalen öppen, alltså på Discord också. Ifall det skulle vara någonting. Mm, det blir bra. Ja. Då ska vi se. Där. McCannan. Victor Gula, just då. 87, ja, stämmer. Ja, det är gryningen. Ja, den står på 100% bränsle. Chief, turn on the ground power. Copy. Ground power is now on. Sen är till senare redo för att knappa in tid. Så gör vi det samtidigt. Ja. Rex redo. Ja, sju redo. Ja. Ni har knappat in 99, va? Ja. Ja. Jag ska bara se så att det är rätt här. Nej. Gör en liten målpunkt först, va? Fyra. Jag har inte målpunkterna inne. Det är kanske den kassetten som saknas. 99. Nu då? Ja, nu funkar. Då tar vi i vrider till takt in och gör om B4 till M4. Ja. Takt in 9 och B4. Ja, klart 7. 7 klart. Tack, klar. Och så ändrar vi till tid och in.
0, 6, 5, 6, 0, 0. Och B4. Ja, 12 minuter. Där. 13.007, klar. Alltså, jag tror inte det stämmer på min. Ja. Oh. Ska se, jag knappar in regnet här. Vad var det? 0656. 00. Tusen är detta. Ja, jag får ta resetta och göra om. Ja, vi har tid på oss, så är det lugnt. Ja. Var det för att jag ändrade den kanske? Nej, det var det inte. Rätt i mid till M4. Det är precis långt. B1, B2, B3, B4. Och takt. Ja, jag har 105% här i alla fall. Ja. M4. Tid in. 0656. Jag får 41458. Det är ju helt galet alltså. Ni har 12 minuter va? 10, 47, 46, 45. Precis. Är det tiden som är fel eller vad är det? 0622. Nu stämmer det. Ja. Tiden var fel. Jaha. Ja. Det är så som händer. Ja. Då väntar vi. Mm. Jo, men det blir bra ljus det här. Ja. Var lite rädd för om det är höjderna här borta längs kusten, för det är lite kuperat där. Och jag för mig så att det är läskigt att köra i mörker. Man inte har NVGs. Mm. Nej, men vi hade behövt ljus vid målen också. Mm. Ja, just det. Vi kanske ska fördela målen också. Vill ni gå på de mellersta så går jag på den första. Vad tycker ni om det? Eller, nej, det blev fel. Jag går på de mellersta och ni går på den södra. Vi tar ju fix sen på M4. Ni såg ju en bild på briefingen där. Mm. Hur de ligger, fartygen. Som hur vi kommer in så blir det ju det vänstra målet.
som ligger på, som är det södra. Ja. Ja. Okay. Så ni tar fix på den. Mm. Så ni vet var ni ska någonstans. Och sen, ja, jag kanske ska gå upp på samma, fast jag svänger vidare till Mellosta. Ja, vi går alla på detsamma, så ni kan följa mig i den svängen. Alltså. Fast jag går vidare till Mellosta och skjuter där. Okej. Okay. Och sen samlas vi på B5. Mm. Blir det klödigt nu eller? Ja, men det går nog bra. Mm. Lägga tatt och sen båda switcharna uppåt, eller? Ja, ni slänger allting på en gång. Men Defag, ska du ta de vänstra så tar jag de högra då, eftersom vi ligger i vänster flank, va? Ja. Då blir det väl lättast att ta så vi inte börjar skjuta på samma mål där. Ja, just det. Ja. Precis. Ja, det är väl bara att sikta på en av båtarna, visst tänker jag. Ja, det var fyra stycken, va? Ja, men... ni kommer ha två mål om allting går rätt till. Mm. Det kommer att vara två som brinner. Men man lastar ju av allt på en gång, så att säga. Men ni tänker att det blir sån spridning på dem, så att raketerna sprider sig på... Vad sa du igen? På två båt. Får vi sån spridning på raketerna så de ska ta två båtar? Nej, nej, nej. Oj, nej. Det blev bara på ett mål, alltså öl och fartyg. Nej, jag menar det. Ja. Men jag tror du kommer nog se vilken säke skjuter på. Mm. Så tar ja, men jag håller mig till vänster. Så. Mm. Jag vet inte, det var... ska vi se här. Jag tar och gör en anmälan. Ja. Gruppen Rödfem, Viktor 21, anmälan. 6. 7. Perfekt. 1013. Don på B4. Okej. I Q4. Mm. Ja, precis. Vad är gruppen Q4. Röde. Mm. Och det är bara att trycka in knappen så spelar det standard. Ja. Och fippla med den sen. Jajamän. Ska vi starta eller vad sa du? Jag har inte gjort det än. Jag väntar lite. Nej, okej. Okay. Jag hörde någon motor. Gick igång. Jag trodde det var du. Nej, nej. Jag säger till. Nej. Jag väntar bara på vad första gruppen ska göra. Om de ska komma igång. Det låter som att de har startat sina. Så då gör vi också det. Gruppen 85, en, 2, 3, nu är jag in. Vi hör dig. Vapen väljer på attack och börjar spaka robot. Ja. Ja. Då ska jag ta och muta inspelningen. Rör ditt anmälan. Så. Trean.
Bröder, tack så för start. Bana 5. Bröder 5, allmänna. Ja, 6. Rödhet ställer upp bana 15, det är fint. Röd 5, bromsar i 100%. Zon 3 om 3, 2, 1 och släpp.
Röd 5 ända till kanal 1. Röd 5, anmäla. 6. Blå 5, anmäla. 6. 7. 8.
Vi har ett målområde av som 100 klockan 12. Över 3. Och nu dyker upp ett område också. Något till höger på avstånd lite över 100. Röd 1 går på målområde 2. Det som ligger till höger. Röd 3, vi tar det vänster. Ja, det är korrekt, vänta man. Trän bekräftar det här målen. Säg inget till det där, för jag bekräftar att det här är målen. Detta är målen, frågas. Stämmer, röd 3. Ja, röd 1 har 35 km till våra mål.
3 mot norra målet till höger. Röd 4 tar målet till vänster. Röd 5 tar mellersta, 7 och 8 tar med södra. Norra målet i södra gruppen är utslaget. Röd grupp. Röd 3 bekräftar att vi har cirka 100 grader till B5. 102 grader, 9 mil.
Fyran rapporterar 25%. Jag bekräftar 25% bränsle. Jag föreslår att vi går bränsleekonomiskt. Vi går tillbaka till 055. Gul 5, lång flank vänster. Röd 4, kan du slänga din last och extra tryck? Ja, tack. Ja, det var fel sök. Hjul 5 har verkan i mål.
för röd 3 till röd. Röd 3. Kan du komma till gruppkanalen? Den röd 3 kanal Adam skjuter. Gruppen blå 5 kanal Adam skjuter.
5 går över till kanal Adam, basväljare 05. Tar du höger eller vänster? Vänster. Gruppen rör 5 är anmälan. 6. Blå 4 lämnar banan. Blå 1 landar höger. Mike upp blå 5, 4 grupp 30 km väster om fältet för direktvandring banan 4. Blå 4 lämnar. Gruppen blå 5 ställer ut. Gruppen röd 5 ställer ut. Markupptornet, Viktor 81 med 3 avstånd 25 och ska komma in över plats vänster varv för 04. Seger på final, ska ni bryta eller landa rakt in?
5 med 4 ligger på 7 mile eller 7 km final banan och gör just nu. Van är att landa rätt in. Vi svänger innanför. Gruppen röd 5 3 plan är 3 i kön för landning på bana 04. Victor 72 till 0. Blå 5, gå runt. Svänga höger. Markoptornet, Victor 81 med 3 bryter över plats för vänster varv. Landning 04. Ett avbryter. Röd 5 gjorde en 360, kommer sen in över plats och ut. Markoptornet Victor 81, landningen är klar, final 04. Markop Victor 86, landningen är klar, final 04. Markop Victor 87, bas direkt efter 7, landningsfrån. Markop Victor 24 byter upp plats.
Viktor 21, svänga bas. Mike Hopp, Viktor 24, svänga bas. Mike Hopp, Viktor 26, svänga bas. Mike Hopp, Viktor 21, är landningsklar och svänger in på final på bana 04. Mike Hopp, Viktor 24, svänger final, landningsklar. Markoppe, Viktor 51 med 3, 20 km öster om fältet kommer in för vänstervarv 04. Och Markoppe, Viktor 26, landningsklar, svänger final. Viktor 98 följer Viktor 26, final 04. Mike Hopp, gruppen röd 5 har lämnat banan. Mike Hopp, roten 51 är med vinden bara 04.
on the ground power. Copy. Ground power is now on. Lagom avstånd du tog upp. Ja. Jag tog upp lite längre eftersom vi hade hög fart. Vi låg ju 0,85 mot 86. Ja. Det är med zonen. Ja. Jag siktar mitt på båtjäveln och det träffar mitt i sidan. Ja, exakt. Jag har lagt upp resultatbilderna på screenshots och bilder där på F22 Victor. Mm. Och en mast är kvar och sen är det ungefär 50% av molnen på baserna som är utslagna. Mm. Jag kunde inte lägga in det tyvärr i briefingen. Nej, men det blir bra. Den kan vi sätta in sen. Men det kan ju vara kul att ha. När vi gjort så fint förarbete så kan vi knyta upp säcken där med bilderna. Ja. Så, men det var ju lite kort med plan också idag i grupperna. Så att, men det har blivit svårt ändå kanske. Men man kan titta själv så ser man precis om man har varit någonstans. Alla gruppernas mål finns. Mm. Det är ju saker för bilden. Är det fler än jag som fick punka? Nej. Eller är det bara jag? Det är alltid bara jag. Det händer ju starten. Ja, jag tror. Man, normalt, det går inte att landa med parking brake on. Funkar inte. Ja, ja. Frågade en Fåström där gjorde han en gång. Punkterade 4 räkten. Jaså? Bana 19. Ja, han skulle visa en kortlandning för ett studiebesök. Och så råkade han ha tryckt på bromsarna innan. Så han punkterade alla 4. Så det var ett jättekort landning. Ja, alla applåderade. Alla var jättenöjda utom flygchefen. Han var ju från F6, så vi applåderar vi andra också. F6 var jävla konstigt flottill, tycker jag. F6, ja, det måste vara en helt onödig flottill. Ja, de var ju totalt onödiga de som var där. Det skulle aldrig ha byggts. Det är det tur 22 år, ja. Ja, det är tur 22. Och så är det, det är en mast kvar på Novo. Det var den västra masten. Alltså det är det som du säger. Ska man ta dem en mast, då får man komma längs med plattan med ja, high drag. Alltså. Ja. Annars så tar man bara styckevis utav dem. Det är man. Var de nära så kan ju 05-erna slå ut 2 eller 3 om de parkerade nära varandra. Du ser, jag tog en bild på den
ensamma båten där. Och sen ser man längre norrut, ser man fyrgruppen av fartyg som ligger kvar. Som ja, just det. Just det. Det är allt jag hittade på radarn. Mm. Ja, jag tittar snabbt på Techfion. Är det riktigt? Alla fick var sin båt. Ja, mm. Oh, jättebra. Mer kan de inte begära. Mm. Väntar vi på några till va? Men vinst är ju nog det ett gäng som är där. Så. Nu var du fulltalig, va? Ja, bra. Ska vi avställa då? Korta grupper, röd 1. Korta reflektioner. Ja, eller, vi var lite sena i starten för jag hade inte koll på att vi hade bytt IP-adress på SRS, men det är skit. Men sen var jag överraskad för jag låg ju lite 06 ungefär. Jag tänkte att jag hade snyggt upp till B3 då är vi i tid. Men sen så är plötsligt stack tiden. Jag passerade B2 och det visade sig sen att vi hade Mach 08 från B2 redan när jag började titta. Men det var inte så bra. Ja, just det. Ja, just det. Men 08 är en nästan omöjlig fart. För ligger man med zon 1 så får man 085-86. Och ligger du släkt så får du 0,72 eller 73 någonting med fyra burkar idag tyvärr. Den är ju helt tokigt i motståndet. Mm. Men det var vi valde att gå rote. Vi delar på rotarna lite grann på vägen in från B3. Så att min rote, jag gick på det mittersta målet eller målgruppen och trean gick på det som låg till vänster, det södra då. Så det skulle vara fria. Jag har startat en tackview här också. Ja, samtidigt. Det syns ganska tydligt på den sen vi går på varsin. Så att, annars har inte jag något att säga. Mm. Om någon annan har något. Ja, just det. Det är vårat första. Ja, just det. Det är våran grupp där. Mm. Så är det Falcon. Ja, just det. Falcon där. Han ligger tre. Han ligger till vänster. Ja. Mm. För det var skilde en 10-12 kilometer ungefär mellan grupperna här, så vi ligger. De kommer att skjuta och ta upp och sen gick de över oss i sin nedgång där. Så det var ingen problem. Funkar bra. Mm. Men det var ruggigt svår belysning, alltså det var bleke och motljus i nedgången sen. Så att... mm. Men nu ska svänga ifrån, ja, eller? Ja, när vi skulle ner efter anfallet. Men nu hade vi ju ingen motverkan så det spelar inte så stor roll. Mm. Stanna på 200 meter för jag vågar inte. Det är många som har slått ihjäl sig i den nedgången. Mm. Så är det. Då har vi Gallo då. Röd 5. Du ligger där. Du ligger där. Någonstans. Ja. 7 och 8 gick på södra målet. Och jag gick på det mellersta. Det blev lite det är lite galet för min del, men jag gjorde det mest för att leda in alla. Ja, annars gick det ganska bra tycker jag. Alla träffade mig. Och jag märkte oss av lite där med tiden som du sa här ställen. Det blev något hack där upp i något tillfälle. Så fick man kompensera lite. Men sen från det man börjar låsa radarn där, så vi flyttar ju, jag flyttar ju mitt mål 12 kilometer, så då rasar ju tiden i alla fall. Mm. Som vi gick på ett mål nummer 2 så höll det.
Ja, just den gjorde så. Ja, ah, perfekt. Mm. Och så den, den. Då ska jag längre fram då. Ja, ja just det, du tar det här borta då. Ja. Eller? Min, vi tog ju så många vi kunde. Ja. Vi hade inte mer flygplan, så det var fem båtar kvar. Ja, precis. Perfekt. Perfekt, ja. Mm. Tider och farter funkar för er också, Gallo, mission tekniskt? Ja, det enda jag behövde göra är att korrigera tiden för servertiden. Det var fel inställd. Det funkade för de andra för mig på 7-8, men för mig blev det lite kost. Jag vet inte riktigt varför. Mm. Men annars gick allting bra. Mm-hmm. Jag vet inte, har ni något att säga, ni andra? Nej, det är jättebra. Bra ledning. Jo, tack. Bra ledning. Det var roligt. Ja, det var allt från Röd 5. Hurricanes, blå 1. Vi valde att prova RB05 och Hydrags. Så första roten gick med RB05 mot masten och sen andra roten mot plattan. Och topp. Så andra roten kom in lite snett, men fick ändå bra träffar. Däremot var väl bara två flygplan förstörda. Så statics reagerar inte riktigt som riktiga flygplan. Och vi hade samma sak med navigeringen, att det var brytpunkt 3 som var accelerationspunkt, inte 4. Så vi blev 15-20 sekunder sena någonting. Ja, fast jag har avsiktligt lagt brytpunkt 3 som axpunkt och 4 forceringspunkt. Däremot kanske avstånden är lite långa. Ja, det var ju typ 90 km kvar eller något till målet på B3. Mm. Så det blev väldigt långt att flyga med hög hastighet. Ja, jag har gjort enligt den där ALED grejen, tror jag. Fast det kanske avstånden var något långa. Ja. Första roten då, vi missade precis masten med B05. Det var lite fel med sikten, så vi siktade högt istället för mot basen. Så den gled precis förbi, så vi gick om ett varv till efter blå 5 och fick in en träff och sänkte masten. Och sen gick vi hem till bas, lyckades återsamla precis innan landning. Ja, landade utan problem. Ja. Då har vi blå 5 då. Det här. Ja, det borde stämma. Vi kom i målet, planen var att släpa lite där med andra roten för att kunna täcka upp. Första roten skulle skjuta på plattan och sen skulle andra rotens etta skjuta det som blev kvar på plattan, och så skulle fyran helt enkelt, eller sex, åttan ta masten. Mm. Vi ser hur anfallet blev. Jag blev lite fundersam, för jag fick träff, men jag träffade helikopter och det skulle vara bombplan. Ja, det är helikopter också. Ah, okej. Okay. Okay. Så det har jag funderat på resten av dagen sen, vart jag var egentligen. Mm. Ja. Ja, men det är riktigt. Det var nog, det står helikopter ytterst, tror jag. Ja, det kan nog stämma. Och så står det line-up bombare. Precis. Ja, där har ni fördelat bra. Ja, det ser ju bra ut. Och alla svänger iväg bra också. Ja. Sen så gick vi tillbaka och då hamnade vi ju ganska nära blå 1s rejoin där, så vi la oss lite innan B6 för att samla där. Sen gick vi in och tänkte göra en direktlandning från brytpunkt 7, men då fick vi en grupp före oss precis på final, så då valde vi att gå ut och runt, och då fick det var ju så långsamt, och så en fick ett motorbortfall där och gick i backen. Sen så samlade vi upp och gick in och landade. Mm. Ja. Någon som vill tillägga något i blå 5? Ja, slut. Då är Unos gäng där då. Ja, vi var ju tre och det var ju ett höga anfall med masten
lite till höger, så därför så var medlemmarna duktiga och vi diskuterade taktiken att det var bättre att jag tog masten och de andra helikoptrarna då. Och, ja, det var här med tid. Vi var nog exakt i tid tror jag, men vi var lite upp och ner i tid på vägen. Att det här med accelerationspunkten fungerade inte riktigt i det hela. Men vi rättade till det och alla var med. Och jag vet inte om jag träffar själva masten, men jag tror de fick hänga av sig hörlurarna, för det gick några byggnader jämte där i alla fall. Och visade träff. Man ser inte masten här eller? Nej, den syns inte på TacView, men den är här, din mast. Jag har fått ställa några gubbar där för att ska se. Det kom i fönstret att jag hade slått ut någonting i alla fall. Va? Men, så här är masten, tror jag, baron. Just det. Där var jag lite orolig, för jag såg inte Uno. Ja, precis. Vi fick en split på gruppen där, men... Ja. Vi hittar rätt sen. Men jag såg, vi fick träff i alla fall på plattan var sen helikopter, va? Ja. Så att, det var ju kul. Ja, ja, sen har de inte så mycket att lyssna på över masten heller, verkar det som. Vi flög hem och så bestämde jag att vi går in i en lång flank och bryter och gör ett vänstervarv. Och då gjorde vi det och då var det andra som var på väg in och skulle landa lång final. Och det var så pass långt ut så jag gick emellan istället in. Det är trafikledning vi saknar helt enkelt. Och kanske lite oklart av mig också att jag inte såg direkt hur vi skulle göra kanske. Men vi kom ju ner. Alla borde gått över plats. Det var det jag tänkte också. Om inte man har bränslebrist så är det ju ett standardförfarande. Om det ligger en grupp framför så kan det ju bli just sådär om inte man har trafikledning. Men, Och jag hade väldigt röra. Och jag hade väldigt duktiga medlemmar med mig där. Det var kul. Mm. Ja, det här var en trevlig runda faktiskt. Det var kul. Det funkade rätt bra alltså. Jag tänkte att jag ska ställa mig över platsen där borta så vi får se lite grann. Det kan vara ganska kul när alla snurrar ner. Men vi tar, var du klar där nu? Ja, jag är klar. Om inte ni andra har något att säga. Nej, det var bra. Bonsam då. Ja, men det är inte så mycket att säga tycker jag. Det gick jättebra tycker jag. Vi var 7 sekunder tidiga i målet. Och träffbilden kunde vara att vi träffade i målet allihop. Men vi kunde sprida den lite mer. Det var det enda jag tycker vi kan märka på. Annars var det jättebra. Detaljer. Hur delade ni upp mellan flygplan eller helikopter och mast där? Hur gjorde ni det? Ja, först hade vi ju bestämt fel, så jag kom ju på det sen. Innan vi startade att vi behöver fördela om. För att masten står ju längst till vänster i våran målbild. Så Macannan som låg längst ut här till vänster fick ju ta masten. Så vi liksom sköt i ordning alltså, på målet. Så Packö som kommer in där 1-2, vi hade ju från höger till vänster då kan man säga. Men våra skott gick ju nästan på samma mål. Kunde vi ha spridit lite mer. Macannan fick ner masten. Så här när vi skjuter här så tycker jag det är, jag skjuter först och då tycker jag det är ganska, jag viker ganska direkt efter skottet. Och ger plats för de andra. Och sen viker Packe och sen så får Macannan, han måste in lite mer över målet för masten står lite bakom. Sen kommer hans skott också här alldeles strax. Där. Och så drar vi iväg med, vi fortsätter, drar iväg med zon 1. Höger ut. Och samlar ihop oss sen. Det var det som var svårt för våra mål i och med att masten stod förskjutet bakåt för, på höger. Det är liksom att få fördelningen rätt där, för man vet inte det som är svårt när vi tittar på målbilderna är man vet ju inte riktigt vilken vinkel vi kommer komma in med.
Nej, det blir ju det att Uno låg kvar längre på rak kurs innan han sköt. Mm. Och jag bröt ju innan han sköt i stort sett. Så det blir ju att jag korsar hans bana. Generellt sett bra i alla fall i gul 5. Mm. Mm. Det ser jag. Då har vi Majkopp då. Där, okej. Okay. Mm. Vi kan se. Ja, det var ju som sagt, det här uppdraget har vi kört förut. Så att det var inte så mycket ändrat i det, mer än att vapnen. Så gör det. Där kan ni titta på själva sen. Mm. Hur gick det för, och just det, vi har ju Scanfox också. Ja. Vad tyckte du om det här då? Ja, det är bra. Jag har lagt upp bilderna på screenshots och bilder. Får ni se själva hur det hela blev. Och Krymsk, där försvann bägge masterna, och jag bedömer att det var 3-4 flygplan som beträffade. Och på Novo där är det en mast kvar enligt bild, och 2-3 mål träffade. Och till havs tog ni alla, det var en båt kvar som ni ser på bilden där. Ni kan själva titta på bilderna och begrunda. Det ligger alltså i screenshots och bilder. Men det verkar ju så, som Stella också sa det, att Novo där ska naturligtvis göra en, komma efter banan och göra en high drag istället, eller över plattan. Mm. Men det ska inte jag bedöma. Jag har bara fotograferat. Det här var jag som hade att säga. Titta på de här bilderna. Det är ju så att om man inte har static flygplan utan har riktiga flygplan, så får man ju mer rättvis träffbild. Så alltså splitterskador och sånt, för det statiska får ju inte det. Jag provade, och nu är det här, det var ju oktober tror jag vi körde det här, så jag har inte ändrat någonting, men jag provade då. Jag har varit lite förbryllad för att jag kunde inte välja den där TU22an då, där. Av någon konstig anledning. Jag kan väl för lite om det där, troligtvis. Så därför valde jag den, men som statik kunde jag. Jag vet. Kunde ju ha tagit något annat flygplan som är liknande. Ja, det kunde jag gjort i och för sig. Men, precis. Som helikopterna, ja. Kör combined. Red Force eller vad den heter. För ibland är det att man måste ha ett visst land valt för att kunna välja just den flygplantypen. Mm.